Sådär. Här är en svart tråd som är lagd så att den bildar en rektangel, alltså den här figuren. Vilken av figurerna A till D kan skapas med samma tråd? Förklara hur jag tänker. Och det är ju så här att om jag har en tråd som jag kan lägga så här, så har den en viss längd, den här tråden. Och det betyder att jag har en viss omkrets på den här rektangeln. Och då är det så att den här omkretsen, den kan inte förändras när jag lägger den på andra sätt. Däremot kan ytan som finns inuti här, arean, den kan variera. Men längden på tråden, den kan inte variera. Jag har den tråd jag har. Så omkretsen. På tråden. Kan inte ändras. Så frågan är vilken tråd eller vilken figur egentligen är det ju som vi pratar om. Figur har samma omkrets som rektangeln. Sådär. Så det är det som frågas efter. Och här behöver vi inte mäta eller på något sätt. Vi kan bara räkna rutor. Så det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jag skriver 10 här. Kanske ska välja en annan penna som är lättare att... Kanske det var den bästa. Eller ska vi ta den? 10 rutor där. 1, 2, 3, 4, 5. Så den är 5 rutor. Då måste den vara 5 och den var 10. Så omkretsen blir då 10, 20, 30 rutor. Sådär. Om vi kan kalla rutorna för någon längd här. Så sen då så tar vi och tittar på nästa då. Då tar vi titta på den då. Här får vi nästan räkna runt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Så omkretsen är lika med 28 rutor här. Så går vi på B och jag markerar bara här någon startpunkt så jag inte räknar för långt här då. 1, 2. Om man vill så kan man också göra såna här markeringar så man vet vilka man har tagit. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Så omkretsen här är 24 rutor. Så tar vi C här. Vi kan starta där borta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Omkretsen är 36 rutor. Nu får vi hoppas att vi har räknat rätt för då borde den här bli då 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Så omkretsen 30 rutor. Så svar här. Figur D har samma omkrets som rektangel. Men de behöver inte ha samma area. Det är någonting annat.